Hej på dig! Jag har gjort en sajt och min sajt den ligger på webbkursservern. Jag är ganska nöjd med min sajt. Jag har spenderat mycket tid med att få den precis som jag vill ha den. Nu är den färdigutvecklad på webbkursservern och det jag vill göra är att flytta in på ett webbhotell och låta den här sajten liksom leva på riktigt. Eh. För att göra det här så behöver jag någonstans att placera sajten. Man behöver ett webbhotell. Jag har valt ett webbhotell som jag vill använda mig av. Och det vi nu ska göra är att flytta min Wordpress-sajt som ligger på webbkursörven och flytta den till ett webbhotell. Den här gången ska jag använda mig av en liten hjälpreda och den hjälpredan är i form av ett plugin som heter Updraft. Så om vi tar och kikar på vad jag har skapat så har vi det här. Jag har skapat en webbsida som ser ut på det här sättet och om det är någon som tycker att ni känner igen layouten på det så kan det bero på att det är en av Elementors grundmallar som jag helt sonika har lagt här. Skitsamma, den ser i alla fall ut som en riktig site och det är faktiskt en riktig site också. För att sätta igång med att flytta den här så börjar jag med att gå in under dashboarden. Jag vill använda ett plugin för att göra den här flytten. Jag går in under plugins och add new. Jag lägger till pluginet eller jag söker efter pluginet som heter Up, Updraft. Jag installerar Updraft pluginet Och när det är installerat så aktiverar jag Updraft. Jag ser nu här att jag har min updraft plugin liggande där. Jag går in under Settings och UPDRAFT plus Backups. För nu ska vi göra en backup av sajten till att börja med. Här nere så finns alla backuper som jag har. Just nu har jag ingen eftersom jag inte har gjort någon backup nu. Så första steget i att flytta sajten får bli att göra en kopia av min gamla. Jag trycker på Backup. Vad vill jag backupa? Jag vill backuppa precis allting så jag markerar alla plugins, teman, uploads och om det är något annat där som ligger. Så allting markerar jag och trycker på backup now. Här ser vi en liten procenträknare här som gör backupen. Och nu är backuppen färdig så jag trycker på close-knappen. Och jag ser nu här att jag har en existerande backup. Idag när jag spelar in det här så är det den 5 februari 2020 och den här tiden stämmer väl överens. Nu har jag gjort en backup av databasen, plugin, teman, uploads och allt annat som kan tänkas finnas på den här sajten. Jag är klar med webbkursservern. Jag har allt backupat. Jag tar mig till mitt webbhotell. Det finns många olika webbhotell. Alla webbhotell är bra på olika saker. Jag har valt ett webbhotell som heter One.com för det här exemplet. Jag trycker på kontrollpanelen på One.com. Och loggar in på den här webbhotellet. På webbhotellet så har jag massvis med olika saker jag kan göra. Jag kan installera Wordpress med ett klick om jag vill det. Jag kan göra massvis med olika saker. Jag kan använda en inbyggd filhanterare om jag önskar det. Jag tycker däremot betydligt mer om att använda SSH och SFTP för att skicka filer. Jag kommer att behöva lite POP och databasinställningar. Här får jag alla, all information jag kan tänkas behöva om hur jag connectar till databasen som finns här. Jag kan välja vilken databas jag vill prata med. och Jag har en databas som heter Riktigsite.se Min riktiga site heter just Riktigsite.se Nu har jag gjort en backup så jag vill göra som så att om vi tittar på sidan just nu Riktigsite.se kan reloada den till och med. Den ser ut på det här sättet. Det finns absolut ingenting på den här sidan. Det vill jag råda lite bot på. Jag ska ju lägga tillbaka min Wordpress-sajt på den här. Med Updraft så behöver jag bara köra restore på Updraft. Men för att kunna göra det så behöver jag ju Uppdraft-pluginet. Och för att kunna använda mig av Uppdraft-pluginet så behöver jag ju Wordpress. Jag går till wordpress.org och klickar download wordpress. kan lägga Wordpressen på skrivbordet än så länge. Det går ganska fort att packa upp den här grejen. Nu ska jag skicka över en grundinstallation av Wordpress. Observera dock att de flesta webbhotell har en sån här One-click installer för att kunna göra det här. Men jag vill ansluta med SSH eller SFTP rättare sagt till min kurssajt. Så. Jag har lagt in ssh.riktigsite.se här. Jag kan visa hur jag kom till att göra det där. <hör> Om vi går tillbaka till kontrollpanelen. På just webbhotellet1.com funkar det på det här sättet. Jag har någonting som heter SSH och där kan jag slå på SFTP. Jag slår på SFTP och det jag gör är att connecta med användarnamnet Riktigsite.se till hosten ssh.rittisite.se. Jag har redan tryckt på den här skicka-knappen så att jag fått ett lösenord. Så Hela den där biten är färdig. Då får jag helt sonika upp en möjlighet att kunna köra SFTP med kära gamla ankan. Och eh, den är vi ju van vid ifrån, vår, eh, ifrån vårt andra ställe helt enkelt. kursservern där vi kommer ifrån. Här har jag laddat ner en ny färsk version av Wordpress. Så jag markerar alla filer och drar och släpper de här filerna på webbhotellet. Det är det jag behöver göra. Nu tar det en liten stund för den här att skicka alla filerna till Som vi är vana vid från webbkurserven så ligger ju väldigt nära huset. Det ligger till och med i huset så det går lite fortare att skicka filer på webbkurserven. Men ett bra webbhotell är ganska kvickt också på att skicka filer ska sägas. Anledningen, ni har kanske undrat om varför det tar sån tid att skicka Wordpress installationer. Anledningen är helt enkelt den att för varje fil så behöver datorn öppna en datakanal, skicka filen, kontrollera att allting gick rätt och sen stänga kanalen igen och ge sig på nästa fil och öppna en datakanal för den. Det tar en stund helt enkelt. Den här är å andra sidan färdig. Så. Nu vill vi laddat upp alla filer som har med Wordpress att göra till webbhotellet. En sak till behöver vi göra. Vi behöver göra en kopia av våra backupper. Om vi tittar på eh, backupkatalogen så behöver vi kopiera ut lite filer. Om ni kommer ihåg ifrån eh, vår webbkursserver som vi är på nu så gjorde vi ju en backup vilket gav oss de här sakerna som blev backuppade. Nu ska vi använda de backupperna, så det jag vill göra är att ladda ner backupperna ifrån webbkursservern. Jag tar och använder min anka för att kontakta webbkursservern. Jag kan dessutom även öppna fönstret där vi har våra backuper eller ska få i alla fall. Kurssajten heter den där jag har utvecklat under WP Content och UPDRAFT. Där hittar jag nu fem stycken ZIP-filer. De där ZIP-filerna är backuppen Och den där backupen är den jag ska använda mig av. Om jag har gjort backup flera gånger med hjälp av UPDRAFT så kommer det ligga massvis med ZIP-filer här. Och då kan vi se på datumet så att vi får de fem ZIP-filerna som har samma liksom datum och klockslag. De tar jag helt sonika och skickar över till min backup katalog så där nu är de färdiga. Nu kan jag återvända till eh, mitt webbhotell. Min sajt som ligger på riktigsajt.se har nu fått lite filer. Jag trycker på enter för att reloada sidan och vi får upp den här vanliga Wordpress-installationen. För det är precis det som vi ska göra. Vanlig Wordpress-installation. Databasnamn och username och sånt där. Det kan ju vara svårt att veta. Det kan vi behöva lite hjälp med. Så det vi gör är att vi tar oss till webbhotellet för att där står de här uppgifterna. Jag trycker på databasinställningar. Och ser här att min host är riktigsite.se.mysql. Kopierar det där och klickar in under där. Nästa sak att fylla i. Databasnamnet. Det är databasnamnet det är det där. Så databasnamnet klistrar jag in där. Nästa grej. Användarnamnet. Kopierar användarnamnet. Och klistrar in användarnamnet där. Eh, tabellprefixen skulle jag kunna ändra om jag vill spelar ingen större roll. Den kommer då sätta om det där i alla fall. Men vi kan väl ge den ett tabellprefix som känns bekant. CMS 200 eller någonting. Bara för att det är något annat än just VP. Så kommer vi till lösenordsrutan. Ja, som ni säkerligen vet så syns ju det där lösenordet i klartext. Och Faktum är att jag har inte tänkt att sprida det där lösenordet för vinden så. Jag gör sådär, fyller i mitt lösenord. Utanför bild. Nu ska vi se, vad har vi bild? Här kommer den in långsamt. Jag trycker på Submit-knappen. Och nu har jag gjort allt jag behöver utanför fönstret. Ursäkta att ni inte fick se det där tråkiga jag är. Nu trycker jag på Run the installation. Här kan jag skriva in vad som helst. Det spelar faktiskt ingen roll alls. Det som behövs vara rätt är den här e-postadressen för jag vet att den klagar på det annars. Jag behöver sätta ett ett username också. Den kommer att hämta allt det här ifrån ifrån min... Den kommer att hämta alltihopa ifrån min backup senare men vi kan väl ta och skriva in hemligt än så länge. Det är inte det som är mitt riktiga lösenord. Jag lovar. Den här databasen, den här sajten, den ska tas bort om ungefär tre minuter efter jag har spelat in det här så det är inte speciellt lång tid som man kan använda IMCOH och hemligt. I alla fall, här ska ni välja ett lösenord naturligtvis som är långt och bra och allt sånt där. Install Wordpress. <hör> Sådär, nu har vi installerat Wordpress. Vi trycker på login-knappen och loggar in med IMCOH. Och hemligt som mitt hemliga lösenord var. Jag vill inte spara massa saker. Nu har vi en ren blank Wordpress installation här. Vi kan titta på hur sajten ser ut och med standardtema ser sajten ut på det här sättet. Strålande. Men nu vill jag rulla tillbaka min backup helt enkelt. Jag använder plugins för att lägga till ett new plugin. Och pluginet som jag vill installera är ni gissade det rätt. UPDRAFT. Så jag trycker på install updraft pluginet <laughs> Dum -dum -dum -dum. Någon som kan en rolig historia? Vi kan ju ta den kanske. Nej, det här går ganska fort faktiskt. Där är den är installerad så jag trycker på activate och stänger av såna här grejer som jag inte behöver. Nu ser vi vilka plugins vi har och vi ser att jag har ett aktiverat plugin som heter updraft. Det är jättebra. Om jag går in under Settings och updraft plus. Så ser vi här att <kör> under existerande backupper finns inget. Precis som jag anade. Nu ska vi rulla tillbaka backuppen. Vi gjorde ju backuper här. Och De ska vi rulla tillbaka tänkte jag. Så vi gör som så att vi tar och kör sftp till riktigsite.se. Så där, där är vi inloggade på riktigsite.se. Jag går till WP Content. Och Updraft. Här finns, här finns nu ingenting. Det ska vi snart ändra på. Jag tar de här fem stycken filerna som jag backuppade drar och släpper helt sonika in i updraft katalogen Där är de uppladdade. Nu finns det filer i updraft katalogen Jag går tillbaka till eh, min webbsajt. Tycker på rescan local folder. Och ser mycket riktigt att nu har vi faktiskt den här backuppen som vi gjorde. Observera att vi är på riktigsite.se och ingen annanstans. Eh, jag trycker på restore-knappen. Väljer att återställa alla fem grejer som vi hade gjort på tidigare och trycker på Next. Nu kommer upp en liten varning. Den här backuppen kommer ifrån webbkursservern och den ska till riktisite.se. Det där är inte en återställning. Det där är en migration som den säger. Migration, det pluginet, det kostar faktiskt pengar. Så jag väljer att inte använda det pluginet. Det är en liten, liten detalj vi kommer att behöva göra. Men jag tycker på restore i alla fall. Vi får upp det här fönstret där den berättar vad den håller på med. Den kollar backuppen till att börja med och sedan så kommer den att börja rulla tillbaka alla saker. Och jag kan trycka på Return to updraft plus configuration. Observera nu. Jag är på riktig sajt och gör allt det här. Om jag hovrar över länken. Ser ni längst ner i rutan vad URLen är på den där länken? Webkurs i HVSE. Det där blev ju inte helt rätt va? En sak som vi behöver göra. När jag säger return här så går jag till webbkursservern. Det där är ju inte helt riktigt. Är nämligen en sak som vi behöver ändra för att få det här att funka på riktigt. Om vi återvänder till riktig site. Jag skriver in URL-en. Riktigsite.se. Så jag kommer till min riktiga site. Här ser vi att saker och ting återställdes korrekt. Men för att få det här att fungera så går jag in i wp-admin. Så jag går in i... Inte webbkursservern ser WP-admin. Okej, den här jobbar sig. Den här är tråkig. Vi gör så här istället. Det fungerar lika bra. På mitt webbhotell så väljer jag att prata med databasen. Direkt så gör vi det här ifrån pop-my-admin istället. Under riktigsite.se finns det att väl en tabell som heter ja, den här prefixet och options. Under options så ser vi här nu är vi på riktig sajt och här ser vi att de här rutorna stämmer inte alls överens. Så istället för den här gamla url <laughs> skriver jag in min riktiga sajt. Kan kopiera det här och det jag ändrar är alltså sajt-URL. Så jag skriver in den riktiga sajt-URL-en. Klickar på kör. Och vi ser att här har vi nu fått den riktiga url -en på SiteURL. Vi ska jag göra samma sak på Home. Så jag klistrar in samma adress även på Home och trycker på kör. Nu ser vi att både SiteURL och Home är satt till den riktiga sajten. Bra! Nu kan vi köra reload på riktigsite.se. Och nu fungerar det här precis som det var tänkt. Om jag klickar på någon länk här så kommer jag komma till den riktiga sajten. Och här om jag klickar på loggan eller om jag klickar på kontakt eller någonting så är det på den riktiga sajten som jag gör allt det här. Så på det sättet så kan vi då använda ett plugin som heter Updraft. För att göra en kopia på våran originalsajt. Och sedan installera en blank och tom Wordpress på våran riktiga sajt. Och sedan när vi har installerat en blank tom Wordpress så kan vi helt sonika ta och installera plugget, eh, UPDRAFT på den tomma sajten. Eller på, ah, på den tomma sajten på den riktiga sajten. Och eh, med det pluginet eh, installerat kan jag helt enkelt med eh, sftp skicka upp mina mina zipfiler, filer mina fem filer som, eh, som eh, gjordes backup på, på den webbkursservern. Och på det sättet med hjälp av Updraft så kan jag helt enkelt flytta en sajt från webbkursservern ut i den riktiga vida, vida världen. Om vi recapar lite grann så vad var det för programvara vi använde? Eh, Wordpress, ja det kan vi ju sedan tidigare. Vi använde Cyberduck. För att SFTP-filer, det är också en sån här grej som vi har använt hittills. Och vi använder POP med admin för att eh, pillra till site url och Home-adresserna, de som låg i options-tabellen. Så inga nyheter alls, webbhotell, de flesta, de absolut flesta använder de verktygen som vi helt enkelt varnar vana vid. Så på det sättet så kan vi då flytta våran sajt från webbkursservern och ut på ett riktigt webbhotell. Exakt det jag hade tänkt att visa. Jag tackar för på, på påvisat intresse. Tack och hej!